ammunition och sånt. Och sen gick vi ner och kollade och så låg hennes och höll på att dö, eller som det såg ut. Och då började vi ropa med andra att polisfascist, mördare eller något liknande. Sådant. Jag hade flax då. Jag blev skjuten här. Hade det varit några millimeter åt andra hållet så hade det varit... åt ditåt jag så hade det varit ryggraden. Så hade det varit förlamning som bäst. Liksom. Hade det varit några millimeter åt andra hållet så hade den gått rätt igenom magsäcken. Och sen mot aortan. Och då hade blödningen inte gått stoppa där. Jag varit död innan jag ens kom till Sagerinska. Nu hade jag sån tur så den hamnade... Den träffade förvisso aortan, det är otur va? Men samtidigt så var magsäcken helt så den spändes upp som en ballong och höll tillbaka blodflödet. Och det var det som gjorde att hon då hade chansen att, eller, att hon kunde rädda mitt liv. Hej! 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 Sen så, ganska kort efter det så kom en polis och slog ner mig bakifrån och drog bort mig. Jag var helt, när jag låg på vasplatsen var jag helt säker på att jag skulle dö. För att först så känner du okej, det gör inte så ont. Sen lägger du ner och du börjar göra fruktansvärt ont. Sen börjar du känna det är som att det brinner inuti en. Och då börjar man känna att verkligen, man känner liksom hur döden sprider sig på något sätt. Och jag upplevde till och med att jag började bli kall. Och det vet man liksom att då är det fan inte många minuter kvar liksom. Så då bara, fan, var är ambulansen? Och en minut känns ju som naturligtvis som det, det tänkte du alltså? Och tänkte, nej, nu är det så att nu har polisen stoppat ambulansen liksom. Så den kommer inte komma fram och jag kommer dö här typ. Så det minns jag att jag tänkte. Och sen tuppade jag och sen är det ambulans. På söndag. Morgon ringde polisen hem till oss och talade om för oss att Erik var anhållen. Och vi satt oss i bilen och körde till Göteborg direkt. Jag vet inte, häktesförhandlingen var tredje dagen. Då fick jag höra att jag skulle sitta där i 3 veckor redan. Det var bara en katastrof för mig överhuvudtaget. Sen var det restriktioner, jag vet inte om det var fulla, den tar jag inte, men det var ganska hårda restriktioner och jag kände mig helt utlämnad helt enkelt. Det var, allting hände över mitt huvud, inte någon kontakt till någon människa utom till min advokat och till min förhörsledare som båda ville se mig i fängelse liksom. Så det var mycket en hemsk situation. Häktet är en... Det är nog en av de värsta ställena du kan hamna på i Sverige. Alltså. Isoleringshäkten. För vad som händer är att du sitter alltså totalt isolerad i en cell på 6-7 kvadratmeter. Och i den cellen finns en stålbrits med en möglig skumgummi-madrass. Det finns en skrivbord som är ihopkilat i väggen. Det finns en ventilationstrumma som väsnas dygnet runt. Och det finns ett gallerbefäst fönster som inte går att öppna. Då. Och det finns ett handfat. Och så finns det avflagna väggar med snor och sperma och intorkat blod på. Liksom. När jag blev gripen så blev jag slagen. För det var sådana civila narkotikaspanare som tog mig. Och de var ganska hetsiga så. De viftade med pistolerna och hoppade ut och skrek så här, stå stilla! Jag stod redan stilla och funderade på vart jag skulle kunna hitta en öppen affär. Jag skulle just gå in i en affär och köpa lite folköl. Jag upptäckte att den var stängd och så skulle jag hitta en ny affär. De kom ju och kidnappade mig i mitt hem. Och körde mig till Göteborg utan att någon fick veta något. Det var ingen som visste vart jag var på flera dagar. Min mamma var jätteorolig och ringde till Göteborgs polishus därför att Martin hade läst i tidningen att 12 människor hade blivit arresterade för händelsen i Göteborg. Och då, han fick inte tag på mig så då började han ana oråd. Liksom. Så då ringde han min mamma och berättade vad han trodde. Så mamma ringde Göteborgs polishus och frågade om jag är där. Och de säger att nej, vi kan inte lämna ut de uppgifterna. Ja, jag var hemma då i min lägenhet och skulle kolla på film med några kompisar. Så ringer det på dörren. Tänker att jag går och ska öppna dörren. Så ser jag att det står två män utanför. Jag bara, fan är det? Så rycks dörren upp så här.
Och så stormar liksom massa uniformsklädda poliser ur trappuppgången, för den dörren är precis dörr i dörr med min dörr. Så då går de in i lägenheten och bara, ja, det här är polisen. Så sliter de ut mig i trappuppgången. Och så hör jag bara att de springer in så här. Typ 4-5 liksom uniformerade poliser och sen 3 eller 4 civilpoliser då. För att hämta dig alltså. Ja, och så hör jag att de skriker åt de andra att lägga sig på golvet och legitimera sig. Och så står jag i trappuppgången, så jag bara, ja, men vadå, är jag gripen för? Bara, nej, vi tar det på stationen. Så jag får inte ens reda på varför jag är gripen. Så jag frågar om jag får ta med mig några saker. De bara, nej, du får inte ta med några saker. Jag bara, okej, du kan få ta med dig skor. Så fick jag gå med skorna i handen. Så gick det 2 piketpoliser och höll mig i armarna. Kom jag ut så stod det hundpatruller utanför och en helikopter i luften. Och man bara, fan, det är ju en filminspelning typ. Så blev jag eskorterad då över hela gården med massa poliser typ. Och alla grannarna bara står och stirrar och bara så här, fattar inte vad det är som händer liksom. Och sen slår de upp dörren in till sovrummet där vi ligger. Och så får man typ ett automatvapen mot huvudet. Nej, men typ att de... Ja, det var väl nationella insatsstyrkan som jag förstått det som hade... De såg rätt roligt och lite science fiction-art. Jag tror de var ganska stolta över sina overall faktiskt. De hade typ så här... Abbeskrivna. Kom inte riktigt om, men typ så här skyglasögon som är helt svartklädda och kängor och typ skydd och hjälmar och... Jag vet inte om de hade gas, man ska komma inte ihåg det riktigt. Det var ganska mörkt också. Så när de så här... automatvapen. Jag tror de hade så här rött sikte och allting. Jag var helt så fascinerad. Så. Istället för att låna nyckeln av min värld så bara slog de sönder min ytterdörr. Och så lämnade de både ytterdörren och bakdörren öppen. Och så satte de på spisen av någon anledning. Så en av mina kompisar som var där för att kolla upp läget fick ju stänga av alla plattorna. Det är sant? Ja, det är sant. Var det när du satt häktad? Det är under min häktestid. Hur länge satt du häktad? 3,5 månader. Och så det roliga var också så här att jag ligger i sängen och typ jag fick ha händerna på huvudet och så typ hyperventilerade för jag skrattar så himla mycket, så hon bara typ så här, och så typ kollar jag ut i korridoren eller typ den lilla hallen så här, då sitter en kille så här på knä och försöker ta på sig sina basketkängor med typ händerna i handbojen liksom, försöker ta på sig basketkängor så här. Och sen har han typ en snut som står med automatvapen på huvudet på honom. Och så säger han så här, ursäkta mig, jag har ett hårstrå i munnen, kan ni ta bort det? Och då så ser jag hur det kommer upp 2 män så utanför dörren där min farsa står. Och så bara, ja, eller han säger någonting att han tror att de har gått fel typ. För han fattar inte vilka de var. Så sen så bara visar de av från polisen. Och sen så, då springer jag in på toaletten och ska försöka ringa. Och säga till Anders att han ska gömma sig. Nej, men att det liksom håller på att hända någonting. Så då kommer de från andra hållet också. Och typ ja, sliter mobilen och händerna på mig. Och typ säger att, ja, men följ med oss. Vi ska bara prata lite med dig. Så jag bara, men om vadå? Så bara, det vet vi inte typ. Hur många var det som kom alltså? Det var 3 civilklädda poliser. Och sen så kom det, nej, 4 civilklädda poliser var det. Och så var det en polisbil med... 2 vanliga poliser tror jag. Men grejen att jag hade färgat håret nyss. Jag hade hårfärg hela håret. Så jag bara, men jag måste ju få skölja ur den innan jag följer med. Så hon bara, ah. Så typ efter mycket tjat så fick jag det. Typ så stod det en snut och höll i duschslangen. Och 2 och höll mina armar så att jag inte skulle göra någonting konstigt. Eller något. Och sen så, ja. Sen så fick jag packa ihop typ min tandborste och typ lite kläder. Sen så hamnade jag på Kronobergshäktet. Träffade jag snubbe här innan som har suttit häkt i Libanon. Och i Sverige. Ja, isolerad. Och han sa just det, att häkte i Sverige, det är värre va? Än i Libanon. I Libanon kanske blir utsatt för tortyr och misshandel. Det blir ju för sig i Sverige också till och från. I alla fall misshandel då. Men du har alltid en gemenskap att komma tillbaka till va? Du kanske sitter 12 pers i samma cell. Du kan snacka, ni kan peppa varann. Du kan hålla din mänsklighet i liv. Du kan hålla din kreativitet vid liv va? Men i Sverige? Ja. I Sverige, där går det in för att kliniskt, systematiskt brytas ner som människa. Så att det slut bara blir den som följer polisens kommando. För i häktet är det så att man måste ringa på en klocka och då får man gå på toaletten. Man får inte ens gå och pissa eller skita utan lov. Och när man ringer på den här klockan så kommer de öppna och följer till toaletten.